är lite avundsjuka. Influencers anklagas för att trigga ätstörningar via så kallade mukbangs. Lisa Sedén är en av dem som får ta emot hat. Jag tror att många är lite avundsjuka på att jag kan äta mycket mer än vad de kan utan att gå upp i vikt. Lisa säger att personer också hört av sig till henne och sagt att de fått hjälp av hennes videor. Vad tycker du om mukbangs?